Varmt välkommen till SM6 Yrson Air och på den här Youtube-kanalen så pratar vi om den fantastiska hobbyn amatörradio. Mitt namn är Mattias och du är varmt välkommen in i schacket. När man skaffar sig en ny kortvågsstation så påbörjas ju en resa, en kunskapsresa. Ja, man ska lära sig hur radio fungerar, filter, hur man ansluter mikrofoner. Ja, det blir en hel del läsande i manualer och tittande på Youtube så att man kommer underför med hur sin radiostation fungerar. Och jag tänker i den här filmen hjälpa dig hur du kommer igång med din Flex Radio på SSB. Ja, jag tänker mig att SSB är väl kanske det första trafiksättet som man vill komma igång med när man skaffat sig en ny radio. Så i den här filmen så får du hänga med när vi samtalar om hur man kommer igång med SSB och ansluter sin mikrofon till sin Flex Radio. Och då tänkte jag både till radion, till Maestron och till Smart SDR på din dator. Ja, det finns ju så många olika valmöjligheter med en Flex Radio som man normalt inte har på en mer traditionell radio. Så är det bara helt enkelt att koppla in mikrofonen och möjligtvis kanske en liten adapter och sen är du klar. Men Flex Radio har ju så många olika varianter hur man kan arbeta med sin mikrofon och med sitt ljud och hur man kan operera på stationen. Så därför tänker jag här ge dig en bra översikt så att du kan fundera på vilket val du vill göra och kanske prova något nytt. Så varmt välkommen till SM6 Yrson Air och häng med! November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You're 5x7 here at the park over. Då Flex Radio ger oss fler olika alternativ att komma igång med SSB och fler olika alternativ att ansluta sin mikrofon, PTT och ett headset, så kan man uppleva detta lite förvirrat. Man kan dels ansluta sina saker direkt till radion, sin mikrofon och sin PTT till exempel. Och det fungerar perfekt tillsammans med Maestron om du har en sådan. Eller till din Smart SDR på datorn här. Absolut inga problem. Allting styrs via radion men går jättefint då att använda både Smart SDR och Maestron. Du kan ansluta din mikrofon eller ditt headset och din PTT direkt till Maestron. Och den här lösningen är ju tänkt för först och främst kanske om man är ute och reser, befinner sig på en annan plats än i schacket. Eller varför inte ute i trädgården på sommaren eller på ett hotellrum när du är ute och reser. Och du vill vara aktiv på kortvågen. Perfekt att ansluta handmikrofonen så följer med till Maestron och på det sättet vara aktiv på kortvågen. Om du vill använda Smart SDR på din dator, då finns det då fler olika alternativ för att koppla in din mikrofon, PTT och ett headset. Dels kan du då göra det direkt till radion som jag sagt innan. Fungerar perfekt tillsammans med Smart SDR på datorn. Det är bara att ställa om reglagen för varifrån man tar mikrofonen till exempel. Absolut inga problem. Men du kan också använda ditt vanliga USB-headset. Kanske ditt gaming-headset och koppla direkt till din dator. Och här kan du då bara helt enkelt byta varifrån Smart SDR på datorn tar sitt ljud, in- och output. Bara ändra precis som i vilket vanligt program som helst. Och så kan du då använda de här headseten som du kopplar till direkt till din dator. Du kan alltså ansluta din mikrofon direkt till din radio. Du kan ansluta den direkt till din Maestro eller till din dator. Men också direkt via ett ljudkortsinterface. Så långting är allting gott. Sen har vi det med PTT, Push to Talk. Och då fungerar det så här att PTT-ingången på radion fungerar tillsammans med mikrofoningången som är på radion. Och PTT-ingången på Maestron fungerar tillsammans med mikrofoningången på Maestron. PTT och mikrofonen som är ansluten direkt till din radio fungerar alltid tillsammans med din Maestro eller till din Smart SDR på din dator. När det gäller Smart SDR och PTT-funktioner så finns det lite olika lösningar. Givetvis kan du vända PTT som är kopplad direkt till radion. Ja, det kanske givetvis är huvudtanken och fungerar ju förstås alldeles perfekt. Men det här med remote är ju en tanke som Flex Radio har, att man ska kunna ta med sig sina saker och köra radio när man är iväg utanför schacket. Ja, då kanske man har med sig sin Smart SDR på en laptop och då behöver man med sig en PTT såklart. Ja, du kan då förstås använda mjukvaru-PTT som finns i mjukvaruprogrammet här. Men ibland vill man ju ha en fysisk PTT. Och då finns lite olika lösningar här.
Dels så finns det en Harley-key man kan köpa. Lägger länk i beskrivningen till denna. Och liten rackare USB-C som du kan koppla till din dator. Givetvis också kan du använda adapter till USB-A. 3,5 meters hona och enkelt koppla då till din dator och till din PTT. Och med denna kan du även koppla din telegrafinyckel. Perfekt när det är ute remote. Riktigt bra. Sen har vi också lite andra lösningar. En lösning som jag gillar, det är den här DJ-panelen. Ja, visst lyser den riktigt härligt. Och jag gjorde ju har gjort en film tidigare hur man kan använda den tillsammans med sin iPad. Och fungerar ju riktigt bra. Och den här DJ-panelen, just den här är till för Mac. Det finns en likadan, håller på att säga en liknande, som är till för Windows. Lägger länk i beskrivningen här. Och här har jag programmerat slide A, alltså VFO A och B, ljudreglage, noise reduction och så vidare här. Och kanonfint att programmera sin Smart SDR till att fungera tillsammans med denna. Och ja, det fungerar riktigt bra. Och de här knapparna tycker jag fungerar riktigt bra som PTT. Hård och fin och fast. Tycker jag fungerar riktigt bra. Har den vid tangentbordet och ja, kommer snabbt och lätt åt så att säga. Och man kan ju välja att man trycker en gång och sänder den till man trycker nästa gång och så vidare. Ja, går att göra många fina inställningar i Smart SDR. Sen kan man också använda en klassisk Stream Deck. Och här kan man programmera den. Ja, det är sån här Stream Deck från Elgato som YouTubers använder. Men det går kanonfint att använda till Smart SDR på din Mac eller till en PC. Och här kan du då programmera den på olika sätt direkt i Smart SDR. Och här har jag då knappar för 80, 40, 20. Så jag kan byta band. Jag har PTT, jag kan byta trafiksätt och så vidare här. Jag har även PTT som jag såg här. Tycker vi kanske inte riktigt att knappen är riktigt optimala för PTT. Lite djupt får man trycka så att säga. Jag vill ha lite mer distinkt knapp. Så den kanske inte är 100 för PTT tycker jag. Men fungerar. Men jag föredrar DJ-kontrollen här alla gånger i veckan. När man öppnar upp sin låda med Flex Radio så hittar man den här fina handmikrofonen. Liknar mycket en standard Yaesu-mikrofon. Absolut inga konstigheter. Och i ändan på kabeln här så hittar vi 2 stycken olika ändar. Dels hittar vi en RCA-kontakt och vi hittar också en TRS 3,5 mm. Och då fungerar det så här att den här RCA-kontakten är PTT och här har du då mikrofonkontakten. Och bak på radion så är det RCA för PTT och 3,5 meter för mikrofon. Absolut inga konstigheter att ansluta. Men här kanske man vill använda den till sin Maestro också. Ja, då behöver man den här adaptern som går från RCA till 3,5 mm för att gå och ansluta den också till sin Maestro. Om du vill ansluta en fysisk PTT till din radio eller till din Maestro så finns det här olika alternativ. Ja, känner du till Radiosports produkter så kanske du vet att de är lite grann anpassade också till Flex Radio. Så titta gärna på Radiosports produkter om det är någonting som passar dig. Men de flesta av oss har kanske redan en fot-PTT eller hand-PTT liggande som vi vill återanvända såklart. Och här har jag ju en klassisk hand-PTT från Heil. Ja, då har vi då en stereoplugg. Och den här kan man då inte använda varken till radion eller till Maestro förstås. Ja, då behöver vi en adapter här. Eller en övergång. Här har jag då en hona till en 3,5 meters hane. Och den här kabeln hittar jag på Shell Company för ett billigt pris. Och den är så bra att den är ju ledad. Det betyder ju att det inte blir några större ansträngningar på varken kontakt eller på ingången till radion. Det är ju bra så vi inte har sönder detta. Så det är ju perfekt. Jag ansluter helt enkelt PTT till den övergången och rakt in i Maestron. Men ska du använda min PTT till radion så har ju PTT-ingången på radion då en RCA-ingång. Och då behöver jag en övergång 3,5 meters hona till en RCA-hane till den här kontakten. Och så här har jag då anslutit bak med radio för min fot-PTT. Absolut inga konstigheter, men som sagt var, det behövs ju en övergång och en adapter för att få det att fungera. Om du vill ansluta ett headset till en radio eller till en Maestro, ja, då finns det en Y-kabel som följer med när du köper Maestro som är väldigt, väldigt bra att använda. Och här har vi 3 ringar, 3,5 meters hane, en fin kvalitetskabel här tycker jag, och hörlur och mikrofon. Ja, så här kan du då helt enkelt
koppla ditt favoritheadset eller till exempel om man då använder 3,5 meter stift. För här bak på Maestron så finns det då HDST-ingång då. Och man kanske redan har ett headset som är anpassat till HDST som den här kontakten är. Och Radiosports headset har ju sådana anslutningar så du kan då med en kabel koppla in till din Maestro. Det finns ju även dator-headset och så vidare som också går att koppla direkt då till HDST då vid en sån här med 3 ringar. Det är ju väldigt, väldigt smidigt faktiskt. Och du kanske vill ha ett gammalt headset liggande som du vill återanvända även till din Flex Radio. Här har jag ju ett klassisk Heil-mikrofon eller Heil-headset. Och den har ju då, ska vi se, 2 stycken kontakter där. Men fungerar ju då bra att ansluta via den här Y-kontakten då för att fungera ihop med Maestron. Men går ut också direkt att koppla direkt till radion bak tillsammans med en PTT då förstås. Och givetvis en PTT då också till Maestron. Ja, sen har vi det här med mikrofoner och EQ-inställningar. Och här kan ju vi radioamatörer bli väldigt nördiga. Eller åtminstone jag erkänner. Och vilken typ av mikrofon ska man då ha tillsammans med sin Flex Radio? Ja, här skulle jag vilja säga att en dynamisk mikrofon är ju det förstås som är att rekommendera och fungerar riktigt bra ihop med Flex Radio. Och här har jag en Shure SM7B, en mycket populär studiomikrofon men även i amatörradiosammanhang. Bakom mig har jag den mycket populära Heil PR40. Mycket uppskattad i studiosammanhang men också då i amatörsammanhang då den verkligen har en fin EQ för kortvågsbanden, verkligen. Och Shure SM7B har en liten plattare ljudbild men det är absolut inga problem utan snarare en fördel när det gäller en mer modern station. Man kan förstås skaffa sig, eller man redan har en mikrofon som har ett presets. Det har ju flera utav Heils mikrofoner som är mycket uppskattade. Men oftast används ju de till radiostationer som inte har så mycket EQ-inställningar. Jag skulle nog rekommendera en mikrofon som har lite mer plattare ljudbild och så gör du EQ:n i radion. För presetet för dynamiska mikrofoner som man kan använda i Flex Radio som finns förvalt så att säga i Flex Radio oavsett om du använder inställningarna via Maestro eller mjukvaran på datorn så fungerar det riktigt, riktigt bra och jag har försökt hitta bättre, jag har försökt att göra lite tweaking på dem men jag har inte lyckats så det är riktigt, riktigt bra inställningar. Det handlar lite mer om att ställa in sin mic-gain-nivå kanske och så vidare här men själva EQ:n tycker jag är verkligen bra från början. Så här tycker jag inte behövs göras någon faktiskt och det är ju nog första gången jag säger det när det gäller kortvågsstationer för här brukar man få arbeta många timmar tycker jag innan man får till ett bra ljud. Vad mer? Ja, som sagt dynamiska mikrofoner har ju utmaningen att de oftast då är XLR-mikrofoner. Och bak på radion så har du ju en 3,5 meters och här behöver vi då ha en övergång från XLR-hona till 3,5 meters hane, TRS. Här finns en kabel, länk i beskrivningen. Kan vara 1,5 meter kanske perfekt om man har Flex Radio lite bort ifrån skrivbordet till exempel som jag har här. Det finns ju ingen anledning att ta upp skrivbordsplats att ha radion på skrivbordet här utan den har jag bakom mig under skrivbordet kan man säga här under slutsteget en bit ner. Så man behöver då en slags övergång och fungerar också då bra till Maestron. Men sen kan man också då förstås använda sin studiomikrofon till Smart SDR på sin dator. Jag köpte ju min Maestro först efter några månader efter att jag köpte själva radion och använde då bara mikrofoner kopplade till datorn till Smart SDR på min dator och jag måste säga att jag tycker det fungerar väldigt, väldigt bra och var först inte riktigt övertygad om att jag skulle skaffa mig Maestro, så pass bra fungerade. Och då det här är en XLR-mikrofon så behöver vi då förstås kunna koppla dem till våran dator. Och här är det då viktigt att man då har ett ljudkortsinterface som klarar av den här övergången från analog till digital signal. Här har jag från Focusrite skalet 2i2. Sista generationen, fjärde generationen är det väl. Och den här fungerar perfekt tillsammans med Shure SM7B eller med Heil. Men Shure SM7B är ju lite mer gainhungrig så att den behöver ha ett ljudkortsinterface som klarar av det här. Så därför har jag den här sista generationen.
Men faktum är att också om du kopplar den här mikrofonen direkt till flexen så fungerar flexen och den här mikrofonen väldigt bra ihop. Utan den klarar att hantera en gainhungrig mikrofon. Jag har ställt in min mic gain på 85% i Smart SDR och det har jag oavsett om jag använder den via mitt ljudkortsinterface här eller direkt via datorn. Så att det är samma mic gain. Så att den klarar verkligen att leverera en bra gain här även till sån här trög mikrofon, vilket är verkligen glädjande. Men som sagt var, här har vi då ett mycket populärt ljudkortinterface för musiker. Finns det en musikaffär till ett bra pris. Och här kan man också koppla till outputs, det vill säga du kan koppla till såna här studiemonitorer som jag har här. Och en av filmerna som jag gjort här så pratar vi om att utveckla och använda de prylar man redan har i schacket, de kanske studioprylar man har. Och här kan jag då enkelt koppla till helt enkelt mina Yamaha-högtalare här till den här. Och även mitt headset som jag vill lyssna på. Och kan då använda mina monitorer här helt enkelt som radiohögtalare. Riktigt, riktigt bra. Ja, sen har jag förstås då min Rodecaster Pro 2. Och här har vi också gjort det på filmer om och har inte visat så mycket hur den fungerar. Önskar ni det så skriv en kommentar nere så kan jag gå in på det lite mer. Men den har ju då 4 ingångar så här kan jag då koppla in både Heil PR40 och den här mikrofonen och välja mellan och helt enkelt vilken jag använder ihop till Smart SDR på min dator. Och jag har här då platt ljudinställning direkt i min mixer och kör den då till datorn här. Jag använder 62% mic gain. Man ska inte använda för mycket för då är ju risken att det börjar klippa i radion. Och det händer mig och det kan hända även när du kör ett ljudkortsinterface att man drar på för mycket mic gain. Och då börjar ljudet klippa och jag fick kommentarer där av en amerikansk station och jag hörde också att det var någon som klippte. Och efter lite funderande och googlande så förstod jag att det då var att jag hade för mycket gain ifrån början. Så ha en lagom gain-nivå och kompensera då med gainen på din radio och på Smart SDR då förstås. Men fungerar riktigt, riktigt bra och man kan då byta mellan flera mikrofoner till sin radio om man nu vill ha det. Men jag rekommenderar då att man har EQ:n på sin radioinställningar och inte då via sin ljudmixer, och i mitt fall då en Rodecaster Pro 2. Det finns ju förstås då andra mixerlösningar man kan använda, men då behöver man givetvis en mixer då med USB-möjligheter. Eller det är väl bäst i alla fall. Ja, så det går jättefint att ansluta även sådana här mikrofoner då tillsammans till din radio via din dator. Ja, nu har du många alternativ att fundera på. Men låt inte det göra dig allt för förvirrad, för jag lovar dig att du kommer att få till det på ett sådant sätt som du tycker det fungerar för dig. Ja, vilket tycker jag då har fått det att fungera för mig bäst, eller vilket använder jag oftast? Ja, jag tycker nog att det jag använder oftast är när PTT och mikrofon är kopplat till radion. För du vet att det fungerar rent tekniskt att säga att det blir då fysiska kopplingar. Och kan fungera perfekt att använda både till Maestron och till Smart SDR på datorn. Absolut inga problem. Jag kan inte med använda de här två samtidigt och styra och använda min PTT och mikrofon och så vidare här. Det tycker jag är riktigt, riktigt nice. Och trevligt. Alltså det är ju verkligen möjligheter, men vi får gå in i en annan film här vilka mer möjligheter det ger hur man kan använda de här både Smart SDR och Maestron tillsammans. Men jag använder ofta också mikrofonen direkt via mitt interface eller mixer till datorn. Jag gör ju när jag streamar och så vidare. Men då jag behöver använda allting så att säga digitalt då behöver jag ju förstås en PTT-lösning. Och jag tycker ju DJ-panelen här fungerar väldigt bra, tycker jag. Och är ju väldigt billig att köpa också. Går snabbt och fem. Finns ju den här Harlequin och det är faktiskt ungefär samma pris som den här DJ-panelen. Och den får man då ta hem från USA. Men jag skulle nog rekommendera en DJ-panel. Perfekt med VFO och volymer och allting annat här. Så att ja, allting är upp till tycke och smak faktiskt. Men jag sitter hemma bara och opererar och känner att jag vill ha alla valmöjligheter. Då tycker jag nog att det är bäst med att koppla allting till radion faktiskt. Men som sagt var, allting fungerar.
Tack för att du tittade. Jag önskar en riktigt god fortsättning på dagen. Glöm inte att gilla, följ och klicka in här ringklockan så du inte missar nästa spännande film. Ja, det var allting från schacket denna ljuva dag. Tack så mycket. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You're 5x7 here at the parkover.